At the post office. På posten. På posten. Where is the nearest post office? Var är närmaste postkontor? Var är närmaste postkontor? Is the post office far from here? Är det långt till närmaste post? Är det långt till närmaste post? Where is the nearest mailbox? Var är närmaste brevlåda? Var är närmaste brevlåda? I need a couple of stamps. Jag behöver ett par frimärken. Jag behöver ett par frimärken. For a card and a letter. För ett kort och ett brev. För ett kort och ett brev. How much is the postage to America? Hur dyrt är portot till Amerika? Hur dyrt är portot till Amerika? How heavy is the package? Hur tungt är paketet? Hur tungt är paketet? Can I send it by airmail? Kan jag skicka det med flygpost? Kan jag skicka det med flygpost? How long will it take to get there? Hur länge dröjer det tills det kommer fram? Hur länge dröjer det tills det kommer fram? Where can I make a call? Var kan jag ringa? Var kan jag ringa? Where is the nearest telephone booth? Var finns närmaste telefonkiosk? Var finns närmaste telefonkiosk? Do you have calling cards? Har ni telefonkort? Har ni telefonkort? Do you have a telephone directory? Har ni en telefonkatalog? Har ni en telefonkatalog? Do you know the area code for Austria? Vet ni landsnumret till Österrike? Vet ni landsnumret till Österrike? One moment, I'll look it up. Ett ögonblick, jag ska se efter. Ett ögonblick, jag ska se efter. The line is always busy. Linjen är alltid upptagen. Linjen är alltid upptagen. Which number did you dial? Vilket nummer har ni valt? Vilket nummer har ni valt? You have to dial a zero first. Ni måste först slå en nolla. Ni måste först slå en nolla.